Ska jag öppna eller? Ja! Hur många är det? Hello grisar, det är bara 25 så jag lär inte få något. De här caserna, fyra i rad, är absolut inte donerade av Alex. Alex bara, min pappa är starkare än din pappa, jag känner visst Anomaly! Bra cases du också gav! Tror du han kan resa sig? Hashtag övervikt! Han säger... Ja, den här var ju... Kolla! Så här battlescard är mitt anus på en fredagkväll! Ser du hur fuckad den är? Holy shit! Nej men vad Butterfly! Butterfly! Oh my god! Ja!